Bienvenue och gott nytt år, god fortsättning. Välkomna till Travkött avsnitt 180, årets första avsnitt år 2022. Och världen ligger under våra fötter även i år, Sören Englund. Ja, det ska vi ju tro att det gör. Det var en ödmjuk inledning. Ja, absolut. Jag kan inte säga mycket mer än det. För övrigt hade vi avsnitt 142 och första januari avsnittet i fjol. Jag kollar om papperna. 142 eller 143. 143 stod det på den, och så 180 nu. Så det försvann ju några veckor förra året. Mm. Så att jag, vi var gjorde ju, väl, ja. Jag var ju pappaledig. Ja, absolut, absolut. Ja. Det var väl trevligt nog, eller hur? Det var det absolut. Ja, det var det, ja. Absolut. Och nu är det ju första travdagen för året. Det är ju torsdag den 6 januari vi ska snacka upp. Och ja, nyårslöften, Sören. Har du några sådana? Nej, jag har aldrig hållit på med sådana grejer, så att jag tar dagarna och veckorna som de kommer, helt enkelt. Det är naturligtvis ett jättetråkigt svar, men jag kan inte, jag måste ju säga vad jag själv tycker. Mm. Och det är ju, ja, man ska vara ödmjuk inför omvärldens läge. Som det känns, ja. Nu så är det omikron och covid över hela världen, om i alla fall 2-3 veckor, för det känns som smittan tar för sig allt mer, och jag följer med mycket media rapporteringen kring det, såklart, och ser nu även att svenska hockeyligan SHL har fått pausat matcher för det är smitta. Så att vi får vara glada att man kan konsumera en del trav, och det var det ju minst sagt under jul och nyår. Ja, det var ju vinterbörst, det var ju V17 varenda dag, det var 7 dagar i sträck. Mm. Jag har 8-10 kompisar i en messengergrupp som varje år brukar lägga 50 kronor var om dagen för att ha en lapp igång under hela winterbursten då. Och det här är killar som är otroligt travintresserade, alltså i klass med mig, kan man säga, så att de har en hel del kunskap. Men det visar återigen vad svårt det är med spel på hästar. Jag tror jag hade 5 rätt på Bjerke, och en kille hade, om det var 6 på Umåker. Det var det bästa. Och sen gick det så vi givetvis åt skogen då, när det var omgången som skulle gått på Axvalla som flyttades till Halmstad. Men det är ju sådär, en sån här omgång är väl lite svår, Sören, när alla liksom ska gå på den. Eller vad känner du kring den där superjackpotten som blir? Det är klart att det är väldigt roliga lopp att se, för det är ju bra hästar. Så att det kan jag inte säga något annat. Men sen, det är väl egentligen det enda jag tänker på, att det är bra hästar ute. Och bra hästar har man ju alltid nytta utav. Man har alltid nytta utav resultatet, oavsett om det går ens väg eller inte ens väg. Så det, men det är ju alltid trevligast när det går ens väg, för det är lättare att följa upp dem, ta åt sig sådana prestationer ordentligt. Ja, jag är nöjd med resultatet, med lopperna i alla fall. Och det där sylvesterloppet tycker jag har blivit en riktig höjdare faktiskt, som avslutning på året. Och nu ska man gjort vara jättebra. Verkligen, verkligen. Mm. Sen ska man ju vara ärlig i det man säger och det man gör, för annars är man ju inte så trovärdig. Och nu är det ju en tung period travmässigt. Du sa att det är bra hästar, och det gäller ju att man tittar på de bra hästarna, för man får försöka hitta dem. Januari, februari är ju inte högsäsong för trav eller för travhästar eller för någonting egentligen. Så då behöver man ju hitta lite kickar. Och lätt att man tittar ner till Paris till exempel, på Vincennes. Vi har ju sett Pinto Bob vinna lopp, Vikens High Yield. Ankel Töll ska väl ut på, ursäkta uttalet, Mankwashi kanske, tror jag, nu i veckan. Har även ett lopp den 24. Vi såg ju Cockstyle vinna ett av B-loppen och kvala inte Prix d'Amérique. Han kanske hade kommit med på pengar ändå. Så det piggar ju upp det franska vintermeetinget. Mm, så är det. Han kom ju snabbt på det där
intressanta innerspåret på Vincent, för att de bryter ju ofta ut de som leder och släpper fram dem, så det blir lite open stretch alla OB helt enkelt på de spurterna där. Även om ja. Det inte är open stretch så blir det open stretch ändå. Nej, det är ju intressant, för det finns ju en ska man säga, ett debattforum nu för tiden som inte riktigt fanns, både på Twitter och kanske Facebook, det här med domslut som domarna gör inom alla sporter, men framförallt travet då, och man pratar ofta om spelsäkerhet och hur vårt reglemente är egentligen, om vi ser fallet med Devs Daffodil på Axvall Halmstad i fredags, bryter ner lite mot, var det Darabibo i början på upploppet just det. Om man skulle diska eller inte, kollar man på lopp i både Frankrike och USA, det är ju helt omöjligt att prata om spelsäkerhet där. För det är ju liksom, hej, kom och hjälp mig, men just när det gäller spårhållning över ett upplopp. Ja, det är nog inte alldeles lätt för de aktiva. Och de är lite trötta också i spurten där och håller dem på rätt köl. Nej, det är nu absolut så. Sen innan vi ska avsluta tillbakablicken över det vi har pratat om. Det är tråkigt tycker jag, när man jobbar med trav, man vill hjälpa till och man vill bygga upp förväntningar inför någonting, och det som ändå är det här med Winterburst, de konfiskerar ju jackpotpengar under en period ATG, och sen när det väl kommer till kritan så funkar det inte. Jag skiter i vems fel det är, och att de kanske borde lagt ännu mer av miljonerna på IT-satsningar, men det är ruskigt tråkigt. Jag har ju tidigare berättat om känslan jag fick när jag glömde lämna in vårt andelssystem på V86. Den känslan var inte speciellt mycket roligare i fredags när man sitter på plats. Jag var på Halmstad tryckte på lämna in, lämna in, lämna in, och hemsidan bara står och snurrar, och man har sålt, alltså jag har sålt 28 andelar, så det var inte 3000 människor jag gjorde besviken, men lik förbannat så är det ju väldigt tråkigt att folk ändå liksom förväntar sig att de är med på en V75-lapp och så funkar inte. Och framförallt, vi lever av omsättningen, och vi pratar omsättning väldigt ofta. Vi pratar V86, det är bra för omsättning och allt vad det är. Alltså att du tappar de där pengarna, det är väldigt dyrt. Det kanske var 10-15 miljoner som gick åt skogen där. Mm. Lämnar du in i tid, eller hur brukar du lämna in en V75? Är du en jag lämnade in väldigt tidigt, så jag fick i alla fall med det jag skulle. Mm. Men nu, nog om det. Nu är vi ju mätta och glada på jul och nyår och all annan skit. In i den gråa vardagslunken där vi ska vara ljuset. När man läser travprogrammet på framsidan så ser vi den här härliga bilden med Jonathan Carré som tog hem det allsvenska Monté-championatet. Han tog inte 350 kronor uppsittningen i alla fall, utan han åkte land och rike runt och är nu bäst i Sverige. Följ gärna Jonathan på sociala medier där man får rätt bra inblickar vart han är och vad han gör. På sidan 4 öppnar vi programmet. Det är ett maidenlopp. Och stallskytt. Den är ju en anrik gammal hästägare, har haft mycket framgångar i Frankrike, äger 10 Ioanna som är efter Prodigious, och nu är det ju semipremiär då för far och son Untersteiner med dansbandsnamnet Untersteiners. Ja, jag tror det. Johan har 257 hästar på listan just nu. Han har ju tagit över Peters hästar och står ju för alla. Vi kan ju notera det. Förra året så vann ju Robert tränarligan så pass överlägset, så att även om man räknar upp Peter och Johan startar tillsammans, vilket man kommer göra nu indirekt, så hade han inte vunnit. Hur tror du det går i år? Berg har 119 hästar, Johan Untersteiner 256. Vem vinner tränarchampionatet, Sören? Ja, det där kan nog vara precis jämnt, tror jag faktiskt. Jag säger väl att Johan vinner i och med att han har så väldigt, väldigt många mer. Och nu vet vi ju ingenting om till exempel hur treårskullen kommer att vara hos de tränarna. Men där har ju Robert ofta rätt så fina hästar, lite plus där, så att det. Men jag säger Johan knappt före Robert, även om
Det gör ju mig ingenting om det blir tvärtom. Det är alltid kul när en hemmatränare vinner. Så men är det verkligen. För mig gör det ingenting, för jag följer dem ganska ordentligt båda två, så att jag hejar på båda, kan jag säga. Jag börjar med att öppna på 10 i år i alla fall. Har du sett någonting eller ser någonting som är intressant här? Ja, det jag faller på den också som tipsättare. Har jag svårt att ta någon annan. Men jag vill även säga att nummer 4, King Only the One, där kan vara ganska bra. Den är alltså en häst som har syskon som King Surkiri 3 miljoner, Moving On 7 miljoner. Och den här jättefina King of Everything som vi följde för Claes Svensson fram till sprintermästarfinalen i 2020. Då han har inte tävlat sedan den dagen, så att det blev stopp där helt enkelt. Men definitivt en jättebra häst den också. Så att den här hästen har 3 riktigt starka syskon. Så att det kan vara den som vinner det här loppet. Så jag säger 10 före 4, men det kan vara precis tvärtom. Mamman där var ju bra själv. Ja, absolut, absolut. Tjänar ju väl 1 miljon tror jag. Och Sebastian Pell som mycket tragiskt gick bort. Vi var väl jämnåriga. Han var ju oerhört intresserad av avel. Han förespråkade alltid Ride the Night som morfar. Det var hans grej. Okay. Liksom. Ja, men det är bra. Varning på King Only the One i det första loppet. Vi går till lopp nummer 2. Ja. Suckar du? Nej, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Alltså det här är ju, man gillar ju det svåra i att 6 Denisa kommer alltså från Slovenien. Är efter avelshingsten Per Sugil. Det är alltså, det låter som ju du har ju bara vänt på Supergill. Mm. Du har ju satt Su före Per. Men det är nog en supergillhingst helt enkelt. Jag tror det var så. Tror jag kollade den för ett tag sedan. Så tror jag att den det är var. Alltså 6 år. Ja, det är fan vad man tycker om den ändå, rent spontant. Ja, absolut. Det har ju blivit en obest också. Det är ju lite lättare att följa den då. Men vad det är, det vet vi ju inte. Men jag kan ju bara säga att Peter sa, Sadel har ju lyckats ganska bra med den där som har kommit från Slovenien. Så att det, varför inte? Den kommer nog dyka upp där framme på något sätt. Preben Sövik skickar upp sin gamla arbetsgivare Robert Berg i till sin, just det, han ska köra, Robert Berg ska köra den. Det är 11 Janas Love du pratar om. Mm. Kan vara någonting. Absolut. Men det blir gissningsbetonat här, känns det som. Jag kan inte, men jag måste hänga på det också. Det är gissningsbetonat. Vilken är huvudstad i Slovenien? Oj nej, herregud, nej, sånt är jag jättedålig på. Ja, det är konstigt, för du borde ju vara rätt så bra på sånt. Ja, absolut. Men igen, du känns som en geografiker. Jo, men jag gillar ju geografi. Jag har alltid gillat geografi, men sen är det inte säkert att jag bara klämmer ur mig det i alla fall. Ljubljana. Ja, absolut. Det är jättebra. Det är ju Bratislava som väl är Slovakien och Ljubljana som är Sloveniens. Det är lätt att blanda ihop många av dem där. Ja. För det är ju samma flagga, tänkte jag säga. Samma, de är ju inte så gamla, de där länderna heller. Nej. Historiskt sett, efter diverse kontroverser genom åren. Lopp nummer 3, skit i på spåret kunskapen. Ja. Nu ska vi väl ändå få se 6 Oliver Our Star vinna lopp någon gång. Ja, men detta var väl en bra uppgift för honom här. Och idag, den har ju varit 2 på 2-6 2 gånger i sträck här. Och kom med en väldigt fin spurt bakom LB Indigo där. När den galopperade på min linjen, kan man väl säga. Ja. Så han hade ju otur, det kunde lika gärna varit en etta där. Så var han ju 2 bakom den här ganska fina Stepping Dreamboy senast. Så att det var ju också en bra insats. Så att jag tycker det är en bra idé i loppet. Kanske blir favorit, men jag menar, jag tror ju en hel del på den. Så att de ska ju vinna. Absolut. Jag går inte emot den i alla fall. För det här loppet,
det här loppet är rätt så lågklassigt, så att du hittar en fräck skräll här till 20 vänder, det tror jag är svårt. Jag för mig att du var inne och nallade lite på Chiana RD för några veckor sedan. Eller var det en annan Sven Duberhäst? Det var en annan Sven Duberhäst som blev som väl blev trea den gången. Jo, men det var det absolut. Ja. Hej Oliver. Ja, ja, men den känner vi väl på att det kan vara vinnaren här. Nummer 8 är Global Company. Jag ser ju att den kvalar i Breeders' Crown semifinalen där i oktober. Det säger ju ändå en del när man tar pengar i en sån så pass högt doterat lopp. Så att den, Johan och Peter kom ju med den här. Så att det kan ju vara den som är motståndet, det hårda motståndet mot Oliver Auerstar. Ja. Vi går till V64 avdelning 6 och jag tror att Fredrik Claesson får en rätt så bra torsdagkväll. Jag har satt en etta bakom Melby Image som David Persson tränar. David vann ju lopp i fredags med den där fina lilla mären som heter någonting. Som var lite het i ledningen där, ja. Nej, den satt ju i rygg och så galopperar ju Dahlborg med ledaren. Ja, just det. Men det är bra form i alla fall där. David Perssons hästar. Just det, Summit. Precis, Ariane Summit. Ja, Melby Image. Jag såg den på Axvalla för 5 starter sen. Den löpte undan bra i ledningen då. Mm. Alltså, det är ju ingen superstjärna. Men vad möter den? Ja, det är ju några som är lite mer rutinerade där bak då. Nummer 11, More Bello, som jag kommit in i Johan Untersteins träning för några månader sedan. Går väl allt bättre. Och Diversity Pellini nummer 10, den kan ju mer än den har visat på slutet. Så att den borde slåss om segern och vara i A-gruppen i lappet. Så jag säger A-gruppen består av 3, 10, 11 säger jag. Men jag håller också på att nummer 3, i och med att han står med spetsläge, att det kan vara den som är vinnaren av loppet. Det är nog tipsetten. Var inte Morbello alltså rätt så enkel i sina starter i Sverige under fjolåret? 10 starter har han gjort sedan han dök upp i Sverige och inte vunnit än i alla fall. Men jag ser inte att den är sämre för varje. Den går inte neråt ifrån, den går snarare uppåt. Där har du ju förresten den du pratade om, Madarin RD, den som jag varnade för, så som du hade, som var trea där. Det var den. När den var trea där. Då tar vi väl med den. Ja, det är, i och med att den har ganska bra form så kan man väl filussnacka om den lite grann. Lite grann i alla fall. Det här är ett ihålligt lopp. Det kommer nog vara rätt så utspritt. Jag har ju lillvarnat för The Black Rose. Mm. Också en där Peter Saddel som vi har ju sagt att han kör en del fiduser och outsiders. Ja, varför inte? Vi får ju ett bra lopp där framme i alla fall. Vi går till V64 avdelning 2 och vi har i alla fall jag har sagt att det är dåliga lopp rätt mycket nu de första 4. Men det här är småtrevligt. Mm. För IAO har 2 raka. Pysh-Erik Wine har ett eget Instagramkonto och har vunnit 2 av 4. Och Ishli Blish Maxwell, Mikael Nimczyk. Den A-gruppen känns rätt så kapabel. Mm. Det är, jag sätter nog 5 före 4 och sätter den lite före Maxwell där, som jag ju tycker är lite för tung typ helt enkelt. Den måste nog ha tiden på sig innan den blir riktigt bra. Om den blir bra vet jag inte, men jag måste se mera utav den i sin stil innan jag tar åt mig den hästen. Den startar på Mantorp i sin första start i Sverige och ser man på det loppet så är det ju precis som du säger, tung, alltså tråkig aktion. Han sprang väldigt högt, såg ut som med sina framben, och han kom ingenstans. Nej, helt rätt. Man vill ju att de lägger mark under sig. Det här var liksom motsatsen om du skulle googlat. Så ändå, du har en klar A-grupp i 5 före 4 alltså? 5 före 4 har jag som A-gruppen där. Så jag tar bort den Maxwell från de riktigt heta. Jag säger nog att
Per Henrikssons häst där, nummer 10 Digital Intention, tycker jag går framåt ganska ordentligt på slutet. Så jag sätter den före åtminstone. 10 före 10, 9, 11 i B-gruppen. Bakom 5 och 4. Vi går till V64 avdelning 3. Och här skickade jag ett sms när jag såg startlistan till Stefan Persson. Och jag skrev något i stil med: för 9 månader sedan så trodde jag aldrig att du skulle välja bort Wingate Henke i ett travlopp. Nej. Nu vet jag inte, alltså det kan vara så att Stefan har lovat Per Henriksen tidigare att han ska köra. Det är ju inte alltid man kör kanske bästa hästen, men just för i bakgrunden då, så såg vi ju Wingate Henke. Han hade väl 4 raka segrar. Han var kolsvart. Han var precis som Maxwell inte var. Han la otroligt med mark under sig i låga klasser. Jag tror jag försökte vinkla, alltså, är det här en derbyhäst någon gång där? Ja, det var nog ett år sedan ungefär. Mm. Lite senare kanske. Jag var otroligt imponerad över Wingate Henke. Som sen har blivit liksom sämre. Ja, den har väl stagnerat helt enkelt. Får vi se vad det händer med den hästen. Är väl på väg uppåt igen nu då. Även om den kanske inte imponerat så där kolossalt just det allra sista. Ja, och här är du kort distans. Mm. 3 Let It Be Steel. 5 King of Greenwood. Mm. De har ju bra startspår också. Hur ser du på loppet? Jag ser det på så att jag säger direkt att jag tror att King of Greenwood är nästan dagens säkraste vinnare. Så jag räknar med att han, i och med att han har framspår och samma spår som senast, jag tror att han brakar till spetsen och bara vinner därifrån. Så jag tror att Stefan Persson har valt precis rätt och satt sig bakom helt rätt häst i loppet. Och den slog ju, den slog Let It Be Steel lätt senast. Jag tror det var 3-4 längder i mål. Nu var ju Let It Be Steel, tycker jag, klart bra. Och den visar ju att den är en bra travare. Men att han ska ta King of Greenwood när han snabbt sitter i ledningen, det tror jag ju inte. Därav får jag för mig att värderar jag nummer 5 King of Greenwood som dagens säkraste vinnare. Vad gjorde han sist? Alltså, prestationen för dig? Tycker att han vann nästan under vilare faktiskt. Det visar ju att han var så mycket bättre när han satt i ledningen direkt. Eller tidigt. För jag menar, det var ju jättebra värmning på den gången innan när han gjorde Sverigedebuten. Men den liksom tog ju inte fatt bakifrån från fjärde, femte par utvändigt. Gick ju bara lite grann 700 kvar till 400, så var det ju ingen krut i den alls. Och det såg vi ju ingenting utav. De dåliga takterna såg vi ingenting utav senast när han bara ville springa. Nej, men alltså det var samtidigt fjärde invändigt, lucka 350 kvar. De hade kört rätt så bra på långsidan. Det kändes som att det såg lite bättre ut än vad det var. Jag tror att det är en ganska bra hästattare. Han har ju med sig bra meriter från de tyska årgångsloppen där, så att jag tror att vi ser en rätt så bra häst här. Dessutom har det, ja, det tycker jag. I och med att jag säger att jag tror att det är dagens säkraste vinnare, så måste jag kunna vara inne på att han vinner det här loppet ganska lätt. Du, min vän. Ja. Jag behöver din travkunskap i nästa lopp, som är Brisis monterryttarserie, den första omgången 2022. För det här loppet är inte enkelt på förhand, eller så är det så enkelt att Botticelli Griff och Sofia Adelsson vinner. Det är ju, jag hittar 3 A-hästar i det här loppet. Det är ju självklart så att Botticelli Griff ska ha en bra chans att vinna. Det är ju en bra Monté-häst. Nu var den med i en final där på Sovala Amatörbäst, eller förlåt, Monté-bästen heter det väl, där den galopperar från innerspår. Kanske vi inte ska fundera så mycket på. Jag gillar hästen, men den möter åtminstone 2 riktigt bra hästar från tilläggen, det dubbla tillägg. Det är nummer 11 Vikings Pressure som kommer tillbaka efter lång skada. Och nummer 9 Alfa Speak, som ju verkligen gillade det här med att montera, såg man ju. Det var ju en utmärkt bra prestation på
på Jägersro senast. Där han bara fullständigt blåste ifrån Restless Heart där. Och det var ju den som också var som medfavorit i det loppet då. Det var ju nästan utklassning sista 150-200 meterna där. Jag gillade Alfa Speaker. Det var första montén. Det var första starten för Anders Nilsson som... Vad heter han nu igen? Anders H. Nilsson. Just så heter han. Han hade ju köpt den från Stenhjulstallet där. Både den och den här Explosive Peak som kommer i nästa lapp. Mm. Och den levererade ju direkt. Tog ut den i montédebut som sagt. Och det såg jättebra ut. Så jag nästan sätter den etta i lappet. Men jag säger att det är 3 AS där och jag tror det är helt slut på... Om man kan stänga helt på de 3 hästarna. 9 före 5 och 11. Och kanske det, då säger jag även då att nummer 11, Vikings Pressure, är bästa hästen i lappet. Men den har 10 månader skadefrånvaro. Så att här är det lite problem. Men det är ändå Jonathan Carré och... Stefan Granlund har mycket fin form på stallet. Så att det är 3 år större loppet, tror jag. Då säger du ju... Ja, där är vi inte överens. Han är jättebra Viking Preacher. Men skulle Flirting Diamond komma tillbaka i Thomas Urbergs slag? Och då snackar vi om en häst som stod i 1,80 i norska... den norska derbyuttagningen. Han vann ju STL på... Han var väl under Paralympiatravsdagen, alltså V75. Det här var ju en 7 jävla kanon. Jättebra häst faktiskt. Sen nu kanske den är helt kass för dagen. Det finns inget formtecken på den på slutet. Nej. Men jag håller med dig helt. Alltså hästen kan... ploppa upp rätt som det är och vara sådär riktigt bra igen. Det håller jag helt med dig på. Men den här gången avvaktar jag bara och skriver in resultatet på den i programmet. Jag förväntar mig egentligen ingenting. Just nu. V64 avdelning 5. Här vill jag ha ett riktigt drag, Sören. Mm. Då kan det ju vara nummer 5 Explosive Peak där som... gjorde första starten sen Anders H. Nilsson hade köpt den från Stenhjul. Kom med en bra spurt som femma, är bra in i det här loppet. Gör andra starten i deras regi och nu kör Henriette Larsen och hon brukar lyckas fint. Så jag säger varför inte. Men det är ett svårt lopp. Den rubriken har jag på loppet. Det är ett svårt lopp. Det kan hända mycket här. Men om du vill ha ett drag, för jag tror inte alla har den som absolut toppchans i loppet. Det har väl inte jag heller, men jag har den som är mycket tidigt sträck i loppet, så säger jag direkt. Man kan väl säga så här att det är väl 1-5, jag skulle inte vilja säga 7, 9 och 10 som kan vinna. Nummer 6 kan vinna också när det gäller lång distans och det gäller på skor. Det gillar den väldigt. Så att den kommer ändå med där i slutet på A-gruppen, början av B-gruppen någonstans. Den är tänkbar i loppet. Spelmässigt är ju inte Lucifer Sam speciellt intressant med tanke på att... Och det är ju inte Johan Unterstjerners fel. Nej. Men den blir ju väldigt mycket sträckad. Fast den vinner väldigt sällan. Ja, det är... kan jag väl hålla med dig om delvis, men visst har den chans i det här loppet. Alltså Akela Play, för vi har ingen jätteform i loppet. Det har vi Nej. Akela Play slog Global Lover för 3 starter sedan. Ja. Det är ingen sån där med här. Och det är ingen här som presenterar sig för varje start. Jag tycker du kan säga likhetstecken med Lucifer Sam där faktiskt. Säger du negativt om Lucifer Sam så säger jag likhetstecken på Akella Play som inte alls löper upp lopp för lopp. Ja, fast skillnaden är ju att Akella Play löper ju upp ibland. Men har du en bra insats på Lucifer Sam senast? Ja, jag tycker den går skapligt bra varje start. Skapligt bra? Ja, men detta är inget särskilt bra lopp. Därför är till och med Balanced Rubber där
i och med att det gäller ett långt lopp och på skor runt om istället för barfota. Ingen kan preparera med barfota. Då kommer ju den in där med ett starkt slutfall, så då kan den vinna loppet. Du är andra starten för Vasco i regi Berg. Den var ju svag i första. Absolut. Men vi vet ju vad andra starten kan göra. Mm. Och här, nu kommer vi, får vi upp lite ånga här Sören. Då ja, går vi till V64 avdelning 6. Och ni som lyssnar på podden veckovis hör ju att vi pratar om Echelon veckovis, för den startar ju varannan vecka. Men nu kan han, hade han inga bortförklaringar senast. Gången innan så var det ju snöstorm och sen ankomst. Ja. Den verkar ju begränsad med skor, minst sagt. Ja, det kan man inte säga annat. Det som talar lite för den då, bara jag säger bara lite, det är ju att han har ett väldigt bra läge och kommer ju kanske ganska snabbt ner till det där gillande open stretch-spåret. Den innerspåret, alltså, den kan speeda på open stretch. Då kan den kan ju vinna det här loppet, men jag säger ju inte att den bara vinner. Absolut inte. Nej, för ett högsten och stalldräng är inte känd som någon snabbstartare. Alltså fem Roof Party var ju skitblek senast. Mm, Annars så tänkte man att den här kan kicka igång i ett sånt där lopp. Fyra Romero. Romero, ja. Är ju så många koreanov kommer fartfyllda. Det är ju även Paula Lugauer som äger och fött upp. Nu vet jag inte vad Paula Lugauer har för relation till Konrad. Men de har ju samma efternamn i alla fall. Är inte det hans fru då? Nej, hon heter ju... Oj, nej, just det. Ja, Karin, hon heter Karin då har du alldeles Elias. Rätt. Elias. Ja, ja. Helt rätt. Kan ju vara syster eller något då, eller talat. Nej, vi struntar i det. När vi inte vet så ska vi inte säga något. När jag satt hemma med mitt positiva covid-test i handen den 22 december så sträckte jag lite på mig och mådde lite bättre när jag såg Orkan von Haitabu vinna till 20 gånger pengarna. Jag hade inte spelat själv, för det gör jag väldigt sällan när det är Åby. Men jag tyckte det var en bra tipsetta. Ja, men den har du all heder av. Det var en fin spurt ute i spårna där. Och gick undan för en Nantorpsbo som ju attackerade ganska häftigt genom mål. Det var de nu två som slogs. Nu har jag haft en ingress till det loppet i 2 minuter. Och jag har inte sagt någonting vettigt, känns det som. Nej, men jag tycker loppet är svårt. Men du har väl nummer 10, Orkan von Haitabu, som tipsetta igen då. Även om du får dela med dig mycket nu utåt. Så jag tror att det kommer att bli något på 2,53 gånger som kanske max. Så att det blir ju lite skillnad mot senast. Men alltså hästen har bra chans att vinna det, och den visar bra form senast. Bra långspurt och satte huvudet först, så att det var klart bra. Tipsetta, men vi kanske ska ändå... Vi har ju några som vi tror kommer att gå ganska bra här i alla fall. Alltså Roof Party känns ju... Ja. Oskarsson är lite för bra för att det ska bli superuppväxling, men det känns som just när Berg tar ut Lavio-hästarna på kort distans så gör han det med rätt bra övertygelse att de kommer funka bra. Vi såg ju Reddington som bara älgar undan på 11,5 i höstas. Ja, den gör en intressant start, för vi kan inte säga annat än att den var ganska dålig senast. Det var ingen spurt i den överhuvudtaget, inget slutvarv i den alls senast, men nu kör ju Robban i alla fall, så att det har ju ett framspår här, så att den gör nog ett rätt så bra lopp. Den kommer att vara med i striden, men om den slår Orkan von Haitabu, det får vi väl ändå vara lite tveksamma till. Men du, ja. Hur gör vi på vår lapp då? För alltså ta 3-4 hästar i sista avdelningen, det är ju rekordtråkigt. Är det inte det? Det går att vinna på ett tråkigt sätt också, det gäller bara att få till vinsten. Det gör ingenting om det är tråkiga resultat. Jag menar, vinner vi bara så får vi vara nöjda. Vi styr inte över hur kombinationerna blir. Nej, det är sant. Lopp 10. Det är V3 avdelning 3. Och Thomas Stenström sjunger ju "Slå mig hårt i ansiktet, ja, så jag får känna att jag lever". Ja.
Det är väl lite den feelingen man fick när man skulle tippa det här loppet. Ja, det här, jag tycker nästan inte det går att tippa. Det går inte Det att går inte att tippa. hävda att man har någon idé i loppet helt enkelt. Om jag gör en V3 så kommer jag nog ta alla här. Jättetråkigt självklart, men jag har ingen idé. Jag har ingen alls idé i loppet. En gång i världen, Ja. någonstans i mitt bakhuvud, så har jag något som liknar en bra prestation av 4-19. Ja, jag också. Och vi pratade ju upp den också, att det var en sant ledgevinnare för Algot Scott som hette Nippon. Det var ju ganska Gjorde du? roligt. Från 68, den är ju så gammal. Men jag har i alla fall varit med om att han vann, att hans namne då har vunnit St. Ledger på Åby. Det var ju då, så på det viset vi pratade upp den tror jag. Sen har inte tre Waiting a Shell varit lika dålig som, alltså om man bara läser resultaten, den har inte varit bland de tre så ofta. Men den har startat liksom frekvent och under sommaren har det gått väldigt fort och sånt där. Linda M. Eriksson var ju en av, han var väl Sveriges bästa monterryttarinnare i något år. Jobbar nu och installerar laddningsstationer för solceller på Åby Arena, i Oj det då, då. företagshotellet. Så hon har Ja. utsikt över travbanan Ja. och håller på med Waiting a Shell. Och jag har ju sagt att Fredrik Claesson får en bra dag. Så att ja, det är svårt det här loppet alltså, jävlar. Ja, jag tycker det är jättesvårt. Men vi kan ju hänga på Fredrik Claessons lite småchanser här under dagen helt enkelt. Och då ska vi ju inte ta bort Waiting och Kjell i sista lappet, när den har så pass billigt lapp. För vi ska kunna vinna det här. Det är billigt, Billigt, minst det är sagt. billigt. Det kommer inte att krävas mycket. Någon står ju där i vinnarcirkeln efteråt i alla fall. Så att Det kan vi vara säkra på. det kan vi vara säkra på, ja. Du, Ja. efter vi har gått igenom så har vi det utkristalliserat sig att det är spik på King of Greenwood som gäller. Ja, jag gillar den och jag tror att det är en ganska bra häst. Ja. Och så har den det spåret han hade senast, så att den ska kunna få en bra start. Ja, jag tror att Stefan har satt sig bakom rätt häst och kör vinnaren i loppet. Och vi får väl kanske nöja oss med en spik känns det som, men trycka på det klassiga tvåhästarslåset i V64-2 där vi ser Fisheric Wine och IAIO. Det tror jag ju mycket på. Och skulle jag spika, skulle jag ta nummer 5, Pusher Equine, där som jag tycker har gått riktigt bra. Sjua senast i V75 senast, men det var faktiskt ett riktigt bra slutvarv. Från femte utvändigt, hade lite otur runt sista svängen, kom en bra tryck i spurten faktiskt där. Ja, jag gillar den, inget snack om det. Klar första häst i loppet, men jag har i alla fall inte förlorat den, så vi vet ju inte riktigt var taket ligger på den hästen. Precis, precis. Ja. För mina och Sörens andelar så är det ju atg.se/arbitravet ifall ATG får inlämningen att fungera. Då finns vi ju där. Tack för att ni har lyssnat på årets första, men absolut inte sista avsnitt av Travkött. Det 181 i ordningsföljden. Och innan året är slut så kommer vi att passera 200, Sören. Ja. Vid halvårsskiftet någonstans gör vi vårt 200. Det är inte dåligt. Nej, Ha det en är fortsatt nöjda med. god fortsättning på er. Tänk på att hålla avstånd och försök må så bra som ni bara kan, så hörs vi och syns. Hej då! Hej då!